Okej, där har vi det. Vinterstudion från Spanien. Jag har sprungit och det är en stor seger för mig. En liten seger för mänskligheten, en stor seger för mig. Och ja, jag har sprungit dit borta, fyren är. You can see it behind me maybe. Och runt lite och jag är så jävla stolt över det, för det är so beyond my own limit. Jag hälsar till Sverige från Spanien. Det är varmt, men jag har mössa på ändå för att blåsa så jag inte får öroninflammation. Hoppas ni har det bra. Jag skickar hälsosamma kramar till Sverige. Hej!